Ja, nu ska vi åka till Pisa. Vi är kvar i Venedig nu, vi är vid campingen, men vi måste gå ut och kolla på den här piren som vi skulle kolla på i ett tidigare avsnitt. Det blåser så mycket då. Så vi ska ut och titta på den och så ska jag ta ett dopp och sen så far vi vidare mot Pisa. Jag tror det har gått åt lite betong för att gjuta de här vågbrytarna. Och lite häftig form på dem. Ja, men då drar vi iväg vidare mot Pisa. Let it be in the RV, headed down to Italy. Leaning tower we must see, road trip to Pisa clean. Got our gear and cameras bright, recording every sight so right. Laughing, singing through the night, in the city's glowing light. Hurting folk, we roam the land. In a RV we take a stand. Pisa's leaning tower grand, we're making memories in the sand. Precis. Han var helt enkelt ute och jag kan inte backa tillbaka i alla fall. Vilken jävla gata. Vi ska inte rakt fram eller? Jo. Eller nej, vi ska svänga där. Jag vet. Vänta nu då. Stopp. Ja, Vilka vägar. Ja, vad säger du? Vill du följa med till Pisa och titta på det lutande tornet? I så fall slå dig ner i den här fina fåtöljen och tryck på play så kör vi. Coming to a YouTube channel near you. Based on the incredible true story. Ja, idag fyllde jag år. Då fick jag ta vad jag ville på affären. Så då tog jag en stor burk Nutella. Men då sa Anneli, nej, du fyller inte jämnt. Så jag fick ta den lilla. Jag har en telefonledning. Det ser man här för att det sitter en ringduva här. Vi försöker hitta lutande torn i Pisa, men det finns inte en endaste skylt och Google hittar inte heller. Det finns ingen mottagning. Men vi är innanför murarna i alla fall nu. Och det verkar vara fel det. Vi ska inte vara innanför murarna. Vi ska gå ute längs med muren. Ja, vi är fortfarande innanför murarna och har inte hittat till någon Pisa. Men här kom det som ett torg i alla fall. Det vart ju öppet och bilar. Nu borde tornet vara här framme till vänster. Hoppas jag. Italienjobb. Jag har en italiensk restaurang. Mycket små pubbar efter den här gatan i alla fall. Närmast slutande torn i Pisa. Det syns på stolparna här. Ja, tamme fan.
Jag hatar leksaker som låter. Hooded people in the RV, headed down to Italy. Leaning tower we must see, road trip to Pisa Glee. Got our gear and cameras bright, recording every sight so right. Laughing, singing through the night, in the city's glowing light. Hooded folk, we roam the land, in our RV take the stand. Pisa's leaning tower grand, we're making memories in the sand. Tungt. Det var inte så stort torn ändå. Ja, ganska tungt att hålla emot det tornet med. Jag lär väl hålla, annars rasar det väl. Oj. Hårt bevakat, Pisa. Ja, det var lite väl mörkt för kameran så det blir väldigt dålig och pixlig bild här på kvällen. Men jag hoppas ni har överseende med det, tyvärr. Вау! Много съм очудена. Чакай, отварям, че нашите приятели ще ни покажат някъде. Нали, човек? Jag tror det är finare nu på kvällen faktiskt än på dagen. Sen behöver man inte gå upp i tornet. Sen behöver man inte gå upp i tornet. Håller du i Pisa ett tag där? Ja. Tornet där då? Jag står här en stund, jag fikar du. Ja, medan vi gör Pisa så är Fimpen och Stumpen hemma och spelar kort. De skulle spela plump. Ja, nu är klockan 10:11 och vi har varit och tittat på det lutande tornet i Pisa. Vi står på en ställplats som är 2 kilometer därifrån. Ja. Och det var lite roligt när vi kom hit. Han var en jättetrevlig gubbe. Kom ut till en gubbe, en liten kur. Och hjälpte till. Kör fram till bommen, visade han. Och så berättade han, vill ni betala med kort? Ja, eller kontant? Ja, kort. Och så, ja då gör ni så här. Och så gick han och visade på parkeringsautomaten. Skriver in bilnummer och så tittar man väl för bilnummer. Skrev in allting bara så bara. Ja, och så vill ni stå 1 dygn? Ja, eller kanske 2. Ja, men börja med 1 dygn för en del som kommer hit, de ställer sig, vill stå här i 2 dygn och så har de sett Pisa och sen är det inget mer att se här. Och då vill de inte stå 1 dygn till, då vill de pengarna tillbaka, men det går inte. Så, men vill ni stå 2 dygn, då bara går ner och gör samma sak en gång till och stoppar in kortet och betalar 1 dygn till. Ja. Han såg hur länge ni vill, sa han. Ja, man fick en karta och han berättade hur man tog sig dit. Och... Ja, han ritade på en karta hur man skulle gå så här. Och så sa vi, ja nu sa jag, ska vi ta med oss kartan? Ja, ta den, jag kan stoppa den i fickan. Nej, vi har ju Google Maps, sa Anneli. Ja, och då tänkte man har ju det. Ja, så då struntade vi i kartan. Jaha. Och det skulle vi inte ha gjort. Nej. För Google Maps hade aldrig varit vid lutande torn i Pisa. Nej. Det var faktiskt första gången för den. Ja.
alla fall i natt. I natt. Så får vi se. Hej då. Det blir en sväng till tornet idag också, så häng med. Man trodde man skulle få se mycket italienska sportbilar som Ferrari och sådär här i Italien, men de flesta sportbilar de såg ut så här, små och smidig. Undrar vad det står på den här skylten då. Jaha, man fick inte gå på gräsmattan. Det skulle vara roligt att veta hur många tittare som har varit i Italien utan att besökt Pisa. Vi kan väl skriva en kommentar. Nu brinner i knutarna. Ja. Kanske ska hämta människan där uppifrån. Har någon som höjde det kanske. Och tuppa av.
hela vägen är vår. För frihet vi bara drar. Genom natt och dag så klar. Vi finner nya äventyr. Och stjärnor vi far, med hjärtan så glada. Under himlens klara. Blir minnet till skatter. Många musikanter. Ja, jag tror jag och blockflöjt. Nu. Sätt ut handen. Det var någon träffar. Ja. Mm. Kanske. Det är kö, det rann dåligt i kran. Kanske är sånt där skitvatten. Det kanske Ja. är 10 år yngre. Det tror jag. Där kommer jag. Ja. Mhm. Här har vi de lutande träden i Pisa.
balkongräcken. Här kan man inte ramla ur. Eller nå. Nu drillar det nu. Jag och mina semesterfötter. Ska vi ta en sax och klippa bort Ja. skinnbiten där? Men det ryker. Ja. Fotvård. Jag klipper bort lite lort. Ja, men då har vi sett Pisa. Jag tror vi rullar vidare mot nya mål, så vi syns i nästa film. Och som vanligt, tack för att ni tittar. Ni är helt underbara. Så syns vi snart igen. Glöm inte att prenumerera. Men det gör ni redan, så varför tjatar jag om det? Kör på!